borste där i. Normalt, en borstesmink tror jag. Okej, jag vet inte vad jag köpte det. Jag bara tar slumpmässigt. Typ. Vad heter de? Belliums Piggock. Ja, hans tjej då. Den här, för att det ska vara spegelbra, men alltså den har typ gått sönder. Eller så kan man säga att jag rev sönder. Ja, och sen kan man fälla ihop den och dra upp och fälla ihop. Så, och så drar man lite ihop. Så okej. Ja, det är fan. Sen har jag en deodorant från LB. Fick den av mamma. Ja, och den... Alltså... den luktar fräscht blommor liksom. Ett nagellack närpolish som är vaniljboy. Och den är från H&M i så fall, står det. Ja. En avskriftspalett från H&M i Hello Kitty. Och så är det typ turkos, lite mörkare, grå, ljusrosa, ljuslila, mörklila och typ grön. Eller mörkgrå. Svårt att förklara. Sen har den här jag fick av Per, mammas pojkvän. Han köpte den i London. Det är från Clarias och det är glittriga avskriftspaletter. Då det är lite ljusrosa, ljusare rosa, silvrig. Alltså allting glittrar. Mörkrosa, ljuslila, ljusblå, lite mörkare blå, turkos, grön och gul. De ser ut så. Ett nagellack från The Pen som är typ ljusrosa. Ett läppstift från Fuff typ. Så ser det ut. En avskriftspalett från L'Oréal Paris. Det är svart, lila, rosa och gul. Sådär. Här är det. Ja. Ett svart läppstift som jag ska ha imorgon för vi ska ha halloweenfest på skolan. Daycare från Nivea. Ett läppglans från QV som jag köpt på Dollarstore. Ja, det var ett läppglans från Mega Brilliance. Alltså jag vet inte riktigt men jag tror det är köpt på H&M. Alltså det luktar sjukt gott, ska jag säga. Ja, och den här ska jag också ha imorgon. En blå eyeliner som man har på vattenlinjen. Och den kan gå upp så här skitlångt. Den kan gå ända hit. Den ska jag ha på halloweenfesten. Alltså, det här är så här. Jag kan erkänna det här nu. Men snälla skriv inte några hatkommentarer. Alltså, jag är inte så bra på att sminka mig och jag har inte mycket smink, ska jag säga. Och sen har jag en sminkborste. Det är så snedskuren och är lite puffig. Den är från H&M. Mycket är ifrån H&M. Sen ett nagellack som jag har haft jättelänge som är glittrigt och det är typ förstört, kolla. Det går inte, det är hårt, det är helt hårt. Förut så följde nagellacken med ända upp och drog det som ett gummiband. Sen har jag ett rött läppstift. Och det är från Starlix. Och här nere är det typ ett läppglans som man tar därifrån. Det är läppglans i den färgen där. Och sen har jag en hudborste från Klinkway. Eller vad den heter. Så ser det ut så här. Sen har jag en
har en skuggspalett som är jätteliten och det är i färgerna grön och blå. Kanske kan ha en något också. En ögonskuggspalett från Dollarstore från Cubase som är turkos då. Typ mörk turkos. En liten ljus turkos eller ska man säga grön från Cubase från Dollar då också. Som är typ lika variant av den andra. Ett pennagellack som är silvrigt glitter. Ett till pennagellack som är i lite ljuslila. Nagelklippare som en tjej på. Vänta. Nej då, men ja. Oj, där låg den. Den har inte åkt ut. En ögonskuggspalett från Hello Kitty. Det är färgerna rosa, ljusrosa, grön och mörklila. Och den är från H&M också. Det står typ där. Ja. Ett läppglans. Jag vet inte, jag fick det från pappa. Oh shit, vad långt bort då. Så. Och det luktar skitgott alltså. Och här är ett likadant fast det är lite mörkare. Oj, nu tog det fel. Lite mörkare. Lite glittrigare typ. Och de luktar jättegott. Jättegott. En jojo med twistiglassen på. En blommig tårtpenna. Ett lock till penna. Wow. Och en till sån här där det hänger en liten blomma. Och så, ja den har jag lagt av spegeln. Och den kan man veckla ut igen som man gjorde på den andra. Fina. Så. Ett läppglans Hello Kitty från H&M. Och det har haft väldigt länge nu. Det luktar typ som baken på en häst. Alltså jag har luktat på det. En häst bakar in mitt ansikte och röven först. Jag går på tidning så. Ett läppstift från Viva la Diva. Och det här köpte jag på en båt, en kryssning när jag var där med pappa och Axel. Och det är jättekladdigt alltså. Alltså, om man får läppen lite här under. Och vad tar pappa drar, då blir det rött ut hela munnen. Det ser ut som man äter